Det här är en mässa där vi hittar kunder. Det är en mässa där vi hittar människor som är aktiva inom ekonomi. Jo, men jag skulle verkligen rekommendera andra redovisningskonsulter att komma hit. Just för att man får mycket information och uppdateringar om vad som händer i branschen. Man kan riktigt se det lysa i sina ögon när de går runt och tittar på utställarna och ser allt det finns att utforska och använda sig av för att förenkla sina liv. Alltså samarbetet mellan byråerna och slutkunden är det absolut viktigaste, och det är på en sån här mässa som vi verkligen kan visa det. Det här är ett jättebra forum, för det är så många företag som är samlade liksom på ett och samma ställe. Ja, jag skulle rekommendera andra att besöka mässan. Det har varit väldigt trevligt.